Hej, jag håller på att bygga Little Bits robotar. Vad heter du? Jag heter Timo. Klara. Lisa. Julia. Och vad är det för någonting ni har byggt för någonting? Typ en snigel. En robot. Snigel? Eller en robot. Typ en robotsnigel. Ja, det här är ögon typ. Och vänta, och här är en... vad ska vi döpa till förresten? Jag vet inte. Snigel 1.0. Snigel 1.0. Och där uppe fanns det ögon. Och det här är typ en arm. Det där, och det här är en arm. Det här är ögon. Och här har vi en lampa typ. Det kan man säga att det är, man kan säga att det är en näsa typ. Och här nere ser jag att det rör på sig också. Ja, det här är typ små ben. Som aldrig du med typ. Ja. Som liksom släpar efter roboten. Den har lite smala ben. Den har, den har väldigt smala ben och fötterna är väldigt tjocka. Ja. Fast så. Den är ändå... Det kan röra sig då, det är ju meningen. Ja. Men Robin, hur var det att bygga roboten tycker ni då? Det var jättekul. Vad var det som var svårast? Det var nog benen. Med armarna och det. Kroppen. Benen lossnar hela tiden. Jag tyckte nog det roligaste var att bygga det här, för det här byggde jag typ själv. Ja, jag tyckte att håret var sött. Jag byggde typ huvudet. De här helt själv. Jag gjorde huvudet. Så jag blev väldigt nöjd med ögonen. Ja, och de måste... Schysst. Om ni skulle bygga något mer på roboten, vad skulle ni bygga då för något? Funkande ben. Öron. Okej, funkande ben och öron, det är nästa steg. Och skulle jag nog också vilja göra så att de här också kunde snurra hela varv. Okej. För såna här kan snurra hela varv. Vi sparar en. Tack så jättemycket. Ja.